Lundqvist som ju förutom AIK också spelar för Djurgården. Kafaji på ett ny djurflykt. Långt kommer hon. Ja, hon tar sig in och tar, får till ett skott. Och det är mål på det. Oj, oj, oj. Vilket mål. Så, tillbaka till Redenstrand. Inlägg kanske. Jajamän, här kommer det mot första stolpen. Undan nickat. Och det är ju mål igen. Här kommer Öhman. Åh, vilken räddning. Det är en riktigt bra. 0-ledning ut till tvåmålsgöraren. Kafaji som lägger in bollen in mot mål och det är 3-0 AIK. Den här gången så är det skyttedropp. Här kommer Grabus igen, skottläge och där kommer 4-0. Adelisa Grabus, andra mål i matchen, 15:e för säsongen. Oj, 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 oj. Vad sägs om den? Bra boll i djupet till Härdling. Härdling då, inlägget. Undan, men ett bra skottläge. Och det är mål AIK. Det är 6-0. Där.